Tjena på skala med fester igen! Välkomna ska ni där vara tillbaka till ett nytt Minecraft för snitt här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Ja, det är Minecraft idag, det är avsnitt 2, det är Let's Play Minecraft Raft. Och det är, ja, som jag sa, avsnitt 2. Och då ska vi köra Minecraft och i det här avsnittet ska vi bygga vårt sorteringssystem. Vi ska bygga ett sorteringssystem, inte något avancerat. Vi kommer bara bygga ett hus och sätta massa kistor där och bara lägga in saker i kistorna och det var sorteringssystem. Inget sånt avancerat som Mr. Marcus Nyman gör stampsites. Eller ja, han framförallt, de på 90 GK gör såna. Ja, ni vet, jag ska göra lite mer kursvippigt sorteringssystem. Om ni har sett hans Let's Play, så vet ni vad jag menar. Ja, om ni gillar videon får ni tumma upp den. Ni får också kommentera om ni undrar, kan vi få 10 likes på den här videon, så tumma upp klippet. Och det viktigaste ni gör är att prenumerera så på notisklockan för att inte missa fler Minecraft-avsnitt på min kanal. Gör det också på notisklockan, för det är ungefär 90% av er som kollar som inte prenumererar på min kanal, som prenumererar för guds skull. Ja, vi kör igång videon. Minecraft Let's Play 2. Ja, sorteringssystem. Ja, gott folk! Då är vi här inne i Minecraft. Och vi kör Minecraft avsnitt idag. Och det här är min trevliga gång. Jag visade inte huset i förra avsnittet när det blev klart. Ni fick bara se det på thumbnail. Så här ser huset ut, taket. Och här ingången, jag har gjort en liten sån snabb ingång bara för att du ville köra där för att de inte ska komma ut ur huset. Jag vill ha dem inspirerade för att kunna göra en farm i framtiden så att de inte ska dö. Ja, vi ska välja ut en plats här i byn där vi ska bygga vårt sorteringssystem. Jag tänker att vi ska bygga på andra sidan. Kan man få ett lite bättre grepp här på tangentbordet? Vi ska döda dig också igen. Jag dödar dig. Vi har inget svärd, så vi får döda honom så här med handen. Ta lite tid. Där är han död, gott folk. Åh, det tog lång tid. Nu kan vi bygga nästa del av armorn. För er som inte missar något förra avsnittet. För där byggde jag inte mer armor. Men för ni, ja. Efter förra avsnittet byggde jag klart huset. Och sen när jag byggde klart huset så fick jag lite järn. Jävlar vad mycket järn jag har. Och då byggde jag en järnbyxor. Det är det som har hänt. Och nu ska vi bygga chestplate. Och även en hjälm. Järnhjälm. Då har vi fan full armor ifall vi skulle bli attackerade av monster. Så gott folk, där har vi vår fulla Minecraft armor. Och järnarmor. Och för er som missat så här ser det inuti huset ser du så här. De här vildkäserna hoppas vi kan få lite barn sen. Det finns inga dörrar, jag kanske ska skaffa lite dörrar här inne. Och ge dem lite saker. Så de kan äta och sånt. Och bli asgoda vänner. Och du kan också komma med i mitt hus sen. Vi ska sätta in dig kanske i en Minecraft, du också. Men nu, innan vi bygger någon social farm eller något, då ska vi hitta en plats för att bygga vårt sorteringssystem. Jag tänker, ska vi bygga tvärtom? Här kan vi bygga det. Här ska vi bygga det. Ursäkta, sköldpaddor. Jag tänkte säga grodor, men det finns faktiskt grodor i Minecraft. Oj. Så. Här ska vi bygga. Vi måste äta.
Eller ska vi bygga på kul? Nej, vi bygger här. På stranden bygger vi där. Vi måste bygga lite saker. Lite spadar och sånt. Men här bygger vi. Så här sätter vi ut lite trä. Som vi vet. Där ska vi bygga. Och vi måste täppa igen den här grottan. Med sand. Ja, vi har fan mycket sand alltså. Kan man ta bort den här utan att dö? Kan man gå ner här? Uppenbarligen kan man. Det finns något vettigt där. Nej, man ser inget. Ja, vi täpper i alla fall igen den. Så här. Oj, jävlar. Ja, det blir bra. Och då ska vi gå till huset. Jag har planterat lite träd här som ni ser. För att farma lite. Där kommer han. Ja, lite trä. För att farma till huset. Så jag tänker det trädet kan vi ta till lokalen, sorteringslokalen. Sen när vi har bättre gear, bättre saker, så kan vi hitta en mesa och bygga om de här husen som jag bygger här nu. Vi ska bygga, vi har sten. Så vi bygger en spade, för det behöver vi just nu. Sen bygger vi gärna ett nytt svärd. Så bygger vi en ny pickaxe. Och kan den golemen spåna in igen så kan vi faktiskt bygga en pickaxe. Ja, det kan vi faktiskt göra. Ja, nu börjar det bli natt. Så vi ska sova innan. Och här märker jag att vi har ett block där. Så. Sätter vi där. Och du ska fortfarande inte sova i min säng. Jag kanske borde bygga fler, eller i alla fall sätta fler sängar. Spammar vi som inte ni hoppar i. Ja, det gjorde de då. Så, nu sover vi. Och så nu idag nya möjligheter för svin. Det är ju jobbigt att ha villagers i ens hus. Så. Ifall det skulle komma monster. Så har vi den här. Kolla. Pro gamer. Pro gamer. Här ska vi bygga. Vi tar bort det här lagret då. Med vår spade. Det kommer ta lite tid så... Vi tar en liten snabbspolning här. Folk. Då är vi tillbaka med att vi har tagit bort det mesta av sanden. Och vi ska bygga vårt hus nu. Men för att vi ska bygga vårt hus så har vi jävligt mycket trä. Och vi har framförallt ska vi bygga i björkträ det här huset. Jag tänker att vi faktiskt gör det. Och då behöver vi ett ställe att samla lite trä på. Och här har vi ju vår trädfarm. Fast hittills har vi bara björk. Eller björk, oak, ek är det. Och jag känner då
fäller vi ett träd här istället. Och vad ska vi ta bort? Vi tar bort slabsen. Och så måste vi göra. Så. Egentligen kan vi göra så här. Så. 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 Så går det till. Där har vi vårt första björk där. Och så, vi har ju faktiskt björkplankor. Så. Har vi några mer björkplankor här. Björkplattor. Och den kan vi faktiskt spara till senare. Vi måste göra någon jävla kista. Här är vårt kisthus. Och då kan vi faktiskt bygga en kista här. Hur skriver man kista på svenska? Så skriver man kista. Kista. Vad ska vi byta ut? Stenen byter vi ut. Och så dumpar vi bara in det shit vi inte vill ha. Så. Den behöver vi. Sanden behöver vi inte. Blommorna och lapisen behöver vi definitivt inte. Inte potatis och inte ektor. Den behöver vi än så länge. Jord kan vi behöva faktiskt. Ungefär så här. Och den slänger vi också. Så. Och då ska vi bygga vårt hus. Jag tänker att vi kanske bygger ut den här plattan lite. Så vi kör här. Eller ska vi köra av... Ja. Eller ska vi köra mer avlång kanske. Vi bygger härifrån. Ungefär där kanske. Vi bygger... Här. Där. Till... Där. Bygger vi in här. Lite sand. Och så bygger vi hit ungefär. Och så bygger vi rakt. Kom igen grabbar. För övrigt så kommer ju strax då. Ska vi bygga hit? Ja, vi bygger hit. Hit bygger vi. Eller ska vi bygga... Vi bygger förbi workbenchen. Då bygger vi så. Ska vi se hur många plankor det är emellan. Hur många är det då? Här är det ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Men det blir symmetriskt om jag... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, nej 19 blir det. Vi kör ut en till då. Jag räknar med dem. Så vi kör en till. Så kör vi härifrån istället. Här ska vi bygga lite stolpar. Så. Och till det behöver vi mer trä framförallt och bygga en yxa också. Var har vi vårt trä någonstans? Där borta. Och det har byggts upp. Vi ska se, jag vet inte om jag har mer björksaplings. Annars får vi fixa det om vi inte får fler av det trädet. Här kan vi också sätta trä. Alltså de här eken kommer vi ha varit till slut så det inte är lönt att ta bort. Vi behöver lite björk. Ska vi göra så att vi tar med vår säng. Från huset.
Har vi fler eker? Nej, vi verkar inte ha någon fler ekplankor här. Vi verkar inte ha något ek. Eller ekplankor sa jag. Vi har fler björk ska det vara. Björkplantor har vi inte fler. Vi behöver en yxa. Och all sten hade vi där borta. Kan vi hinna springa dit innan det blir mörkt? Jag tror jag vill hinna. Vi sover här istället. Och så tar vi upp sängen. Och vad gör du vid lagers? Och så sätter vi den här inne. Så länge i alla fall. Man kan ju fan köra sandgolv inuti i huset. Det kan man faktiskt göra. Ska vi köra? Bort med dig. Så. Så. Bygger vi där. Så. Så, utifrån så ser det kanske inte så jävla bra ut. Inte så bra ut ser det inte ut utifrån. Vi bygger igen det. Så. Och jävlar! Jävla. Fan tog han vägen? Alltså jag kommer ju dö om jag försöker döda dig, fattar du väl mannen? Fattar du sjukt om jag hade fått en trident? Ta bort dig, och så gör vi så här istället. Då har vi sand också. Sand. Och så behöver vi inget mer. Sant. Sant. Åh, det räcker med sand där. Ja, jag kommer ju vara körd om jag går ner och försöker döda honom, alltså. Han kommer ju fan döda mig. Och nu bygger vi yxa här. Yxa. Ja, vi har inga stenar. Sten. Yxa. Så ja, nu har vi yxan, nu kan vi hugga ner trädet. Vi kan också hugga ner de här, rätta till vårt misstag här. Och Tidensnubbar får vi leta efter senare. När vi har bättre armor och bättre svärd och sånt. Så. Ja, men vi kan ju knappt ta ner en golemsnubbe när vi har det här stensvärdet. Som sagt. Det tar jävligt lång tid att döda en golem med stensvärd. Ska vi se. Då har vi börjat till grunden för vårt hus. Vi bygger här, vi ska ha två dörrar på båda sidorna. Man kanske ska ha stora ingångar. Stora ingångar ska vi ha. Och vi ska bygga på höjden. Bygga på höjden. Som sagt. Jag fixar lite trädgård, folk. Och så bygger vi klart huset då. Väggarna i alla fall. Jag och folk, då har vi samlat på oss jävligt mycket träd här. Jävligt mycket trä. Har vi samlat på oss. Och vi har även byggt ut med en ugn. Som man kan smälta i.
Det är bara fortsätta börja bygga. Hur högt ska det vara då? Jag tänker att det ska rymma 3 kistor. Som sagt. Och då sätter vi en där. De på varandra, va? Så 4 högt ska det vara i alla fall. 4 högt ska det vara. Fyra högt. Och där har vi. Har vi. En våning här. Till. Oj. Och så ska vi bygga ännu mer. Så. Så, vi ger upp. Jag har jävligt mycket trä, så det här kommer nog räcka. Och så tänker jag vi kör sandgolv också. För det blir lite häftigt. Då ska vi bygga ut terrängen lite. Och yxa är fan slut. Så. Så. Fortsätter vi. Kom igen nu. Kolla vad fint det blir. Och där, nu ska vi bygga sista lagret bara. Sista lagret. Så. Så, där kom den. Så bygger vi så. Wee. Nu ska det vara färdigbyggt här på utsidan. Ska vi bygga lite facklor. Så. Lite facklor där. Kan även ta till bygga lite fler facklor. Facklor. Bygga 16 till. Och då ska vi bygga taket. Vi kommer att ha jävligt mycket kistor dock. Och vi bygger klart huset först. Var är där är ut. Så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag tror det skulle vara 18 och då borde det där vara 16 om man tar bort. Det är löjligt, vi måste bygga en yxa. A new axe. Och som jag har fått lite järn där, så kan vi faktiskt bygga en järnyxa. Som vi bygger med. Och så tänker jag att vi ska bygga den här lite större. Så här ska gången ingången vara. Så räknar vi här igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ut så här. Och så har vi vår fina liksom fina gång här. Det här kommer bli jävligt bra. Jävligt bra kommer bli. Och sen måste vi bygga fönster också på sidan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag har byggt fel. Jag har tydligen byggt fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så ska vi bygga då. Och nu är det, måste den vara 7 och den 7. Och så gör vi samma sak här. En, två, tre. Så! Nu ser det rätt ut. Ja, nu är det nog rätt. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Det är rätt där. Vi bygger om, vi bygger rätt. Okej. Ska vi se. Vi har rätt mycket trä kvar. Men vi måste ta lite sånt. Och så bygga ut lite mer här. Kom igen. Saplings. Nu har vi en liten farm här. Farm. Oj, oj, oj. Så. Ska vi se om vi kan få lite trä därifrån. För vi, alltså vi är jävligt bra ute här. Så om man bygger en sån där. Kan fan bygga en trappa upp här. Och vi ska crafta lite trappor också. Trappor. Björktrappor. Där. Och där. Kan vi se. Sist jag gjorde det här på mitt hus. Så tog det jävligt lång. Nu tycker jag fel. Där. Då tar det jävligt många trappor att bygga där. Jag tänker mig något sånt. Och så gör vi så. Hugger av där. Så. Vi ska sova också. Vi sover först. Vi kan äta innan vi sover. Ska vi göra så att vi tar en lite paus innan jag så bygger ut hela taket. Så vi kan bli klara i den här videon. För det är jävligt många moment vi har kvar. Så vi tar en lite paus. Jag och folk, då kör vi med taket. Vi ska köra klart taket. Vi ska bygga klart det. Rättare sagt. Och här har vi taket. Som ni ser här inne har jag gjort lite på inredningen också. Men taket vi kommer köra klart först i avsnittet. Och sedan kommer vi försöka bygga klart där inne. Och det är så här att jag har då kört jävligt länge. Och det tar jävligt länge att köra de här avsnitten och försöka förklara dem. Så jag ursäktar ifall de inte kommer så ofta. Men det är för att jag kanske inte har tid att spela in fler av de här avsnitten. Eftersom jag vill få fler andra avsnitt på kanalen. Och där bland annat kan ni kolla in då avsnitt där jag tippar SHL. Och även då när jag reagerar på NHL24-trailern. Kolla in dem. Och taket är klart nu. Jag bygger lite annorlunda tak. Jag bygger först högt upp så här. Och sen bygger jag av sandslabs. Och då ska vi ta bort den här pelaren. Och då är formellt på utsidan huset klart. Då är huset klart på utsidan. Och det blir lite
annorlunda. Jag kommer dock designa huset också. Med, hade jag tänkt, med staket här på sidan så att det blir inte så mycket, ja, vad ska man säga, så naket. Och om ni gillar videon, som sagt, ni får jättegärna tumma upp den och prenumerera, som sagt, för att jag ska kunna göra fler sådana här avsnitt. Och nu håller det på att bli natt här. Säg god dag då. Säg god dag då. Natt blir det. Kolla solnedgången, det är fint. Där har vi en kissemisse. Du ska flytta på dig. Och nu går vi och lägger oss. Ja. Då ska vi se. Där går solen upp an mig. Nu ska vi bygga här på insidan. Vi ska bygga klart huset. Jag tänker mig att vi kommer köra kistor här. Hela väggen. Vägen. Och sen kommer vi köra. Då. Kistor här också. Vi kommer köra kistor i de här hålen. Och för övrigt kommer vi nu köra stengolv med mattor. Lite mattor på. Lite sand kommer det också vara. Så det kommer inte vara hela stengolvet. Men vi kommer köra härifrån. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, 18, 19. 21 blir det då. Så det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 var ju 17. 10 blir 20. 9 blir 18. Så vi kör på 9. 9 blir en bra grund att köra ungefär mitten på. Och som ni ser, jag har uppgraderat mig med järnverktyg från senast. Jag tror inte jag körde senast. 1, 2, 3. Vi kör 2. Eller ska vi göra så att vi kör. Så kör vi. En sten slapp där. Kör vi så. Och så bygger vi släp så. Den här spaden kommer nog fan gå åt pipan. Den har ingen durability kvar. Ingen durability kvar. Den är ju snart död. Och då bygger vi klart släp i golvet. Och varför vi bygger släps är det för att vi ska kunna dra mindre material. Och vi behöver inte spela lika mycket heller. Om vi skulle ha haft fulla stenblock. Så det är gött. Nu bygger vi golvet. Den ska vi inte ha. Så. Och sen bygger vi även. Där, nej, fel rakt upp. Nej, återigen ska vi inte ha såna snälla nollspel. Så. Och sen hoppar vi upp och där är nästan till golvet klart. Vi ska ha en till sån här. En till sån här och där. Har vi lite till, ska vi köra så att vi kör släp så. Vi kör släp så. Släp så. Kör släp så. Så kör vi släp. Så kör vi så. Och så. Så. Gott om folk, och då är golvet klart. Jag ska köra i mitten också. Kör i mitten också. Vi kör i mitten här. Jag blir snygg, jag sa så. Eller så. Vi kör så. Istället.
Så bygger vi stället. Och där är vi klara. Äter vi och det enda vi ska ha kvar är mattor där det inte är så mycket sten. Och då ska vi fylla ut lite mer. Och vi vill inte ha mops där. Det här känns det också. Det ska vara noll ljus vet jag. När det är mops. Så. Nu bygger vi lite mer. Taket är klart. Byggnaden är klart inuti. Vi har inga mattor. Så då är nästan till huset klart här. Faktiskt. Det enda vi ska ha är kistor. Här på sidorna och där. Huset är helt enkelt formellt klart. Huset är formellt klart. Vi ska bygga en väg här lite utanför. Så. Gött. Formellt klart är huset. Jag tänker dock att vi... Så! Sådär. Nu har vi här format lite. Vi ska ha lite fönster också. Men vi kan inte köra fönster här som det kistor. Vi kan ju typ inte köra fönster överhuvudtaget. Men man kan köra ett fönster i taket. Om man skulle vilja det, vi säger. Ja, huset är klart. Vi ska se vad har vi för material. Vi har bara släpps. Vi får hugga lite mer trä. Ska vi se om golemen har spånat om. Det verkar han inte ha gjort. Det gör han väl så småningom. Var fan är alla villagers någonstans? Ja, någonstans. De kan ju inte ha dött. Var fan är alla? De kan ju inte ha gått och dött. Helt jävla randomly. Nej, jag ser inga villagers. Ja, de är väl någonstans. Här ser jag en i alla fall. Två. Så de lever men de står här. Här har vi vår björkfarm och här borta har vi vår ekfarm. Vi ska bygga av ek. Måste äta. Nam. Tar vi en till. Ska vi se... Vad som har hänt med vårt fina hus här. Vår fina ingång här. Måste sätta ut lite dörrar här. Sen. Så småningom. Just nu har jag inte dörrar på mig. Så att de här kan. Skaffa bebisar. Så jag kan bygga en farm. Av dem. Då tänker jag att vi kan göra i mitt hus. Sen ska jag försöka förflytta dem till ett annan byggnad. Där de ska vara. Och där ska jag liksom ha... Vad fan står det där uppe för? Ska vi döda han här? Så, säkert skull. Kom igen, lite mer järn. Har vi något järn på oss? Nej. Inget järn på oss. Ska vi se hur mycket vi kan få den här gången. Så.
Jag fick bara 3 järn av honom. Men det är okej, okay, det är okej. Okay. Vi ska bygga en spade och sen ska vi hugga lite träd. Träd, trees. Ska vi bygga en spade här. Sen var vi nog bygga en till yxa. Sen ska vi bygga då de här staketen. Och när vi är klara med dem ska vi bygga lite annat. Kaba. Och när jag har byggt klart framsidan då är den här videon klar, känner jag. För då har jag gjort allt jag ska göra i den här videon. Räcker det? Vi tar en till omgång. Ser fan ingenting. Det är säkert bra. Nu ska vi gå och lägga oss. God natt. Så, nu går vi och lägger oss. Vaknar, blir klart huset och sen är den här videon klar, gott folk. Kistorna kan jag göra off cam, känner jag. Det kommer ta rätt lång tid innan jag blir klar med kistorna. För det är jävligt mycket kistor som ska göra. Vi måste göra pinnar också. Så vi har ju pinnar. Vad är problemet? Det problemet är att... så. Räcker det man tror? Jag tänker vi kan göra så. Så. Ska se om vi behöver mer. Sen tänker jag mig så här typ. 1, 2. Så kanske. Ja, vi måste ha mer trä. Definitivt. Mer trä. Det var bara ek, tror jag. Vi har massor med träd. Jag har riktigt inte hugga sönder träna. Tar vi dig. Och eftersom vi inte har någon riktigt bra träfarm, så får det här vara vår träfarm. Kom igen. Mycket trä behöver vi, man tror. Ungefär som senast lite till, kan jag tänka mig. För att vi ska liksom... bli klara med huset idag. Fel knapp. Fel pickaxe. Det ska inte vara en pickaxe. Kan vi... ta lite mer trä? Bra. Åh jävlar, det trädet är högt. Här har vi mer trä. Bra. Kommer jag nu grabbar, gott folk. Ni får jättegärna tumma upp det avsnittet. Kan vi få ungefär 10 likes på den här videon? Det kanske jag redan har sagt i videon. Men jag säger det igen i så fall. Mer saplings. Nu har vi nog som det räcker. Nu har vi definitivt som det räcker. Nu ska vi hoppa till vårt kisthus.
Nu ska vi äta. Så. Vad ska vi göra nu? Vi ska göra mer pinnar. Ja, vi hade mer trä. Ska se. Starkhet. Räcker det här? Vi ska nog göra på andra sidan också. Det räcker nog för den här sidan. En, två. Så. Nu blir det jävligt mycket trevligare. Det blir, ja, lite för mycket. Lite för mycket tycker jag att det blir. Så. Ska vi ha så på andra sidan också, så att det blir symmetriskt. Ja, det tycker jag fan ändå. Det tycker jag faktiskt vi ska göra. Och sen tycker jag vi bygger lite löv också. Måste göra jävligt mycket med ett pinna här. Så. Så kan vi söka staket. Så. Vi kommer att vara staket till framtiden ändå om så. Tar vi bort den. Bygger vi klart huset. Vi bygger lite annorlunda så att vi bara bygger så här kanske. Så bygger vi. Så här. Så. Och där är vi klara med huset. Jag bygger så. Jag bygger inte likadant. På andra sidan. Och sen tänker jag mig att vi ska göra lite. Lite löv här på sidan. Av huset. Det är väl lite mer design kvar. Det kan jag nog göra lite off cam tror jag. Men vi är klara med det här huset. Vilket är gött. Vi kommer nog bygga ut ett trappsteg, lager till av trappor tror jag, på taket. Men för övrigt är vi klara. Som sagt, gott folk. Det har varit roligt att ha er här. Men om ni gillar videon får ni tumma upp den här videon. Kommentera, prenumerera, slå på notifikationen för att inte missa något. Det är ungefär 90% av er som kollar på mina videor som inte prenumererar. Så prenumerera, för guds skull. Och som sagt, prenumerera för att inte missa övriga Minecraft-avsnitt som kommer på kanalen. Vad är nästa video? Jag vet inte riktigt vad vi ska göra i nästa video. Vi får se, vi får se. Men, vi kommer höras. Och ni är fantastiska, det vet ni. Jag säger bara, ha det fett och hej då så länge.